Jag kom in klockan 8 på BB, men verkarna började inte förrän 3. Och barnet blev fött före midnatt, så det var inget särskilt med det. Jag tyckte jag låg där och väntade en oändligt lång evighet. Och björnen var med och vi lyssnade på ljuden från rummen bredvid. Jag var ett vanligt förlossningsfall och det var inget särskilt med det. Nog hade jag läst alla böcker och stickat en tröja hade jag med. Och jag visste precis hur man andas, vi övade oss hemma på det. Men på BB var väggarna vita och barnmorskan kom då och då. Och överläkaren gick ronden med 20 studenter som tittade på. Jag var ett vanligt förlossningsfall och det var inget särskilt med det. Nog hade jag drömt många drömmar och haft mina tankar om allt som kan ske. Om navelsträngen kring halsen, jag drömde rätt mycket om det. Jag minns inte namnet på kvinnan som hjälpte mig föda mitt första barn. Hon kom på jobb klockan 4, jag var hennes tredje den dagen. Och jag var ett vanligt förlossningsfall, så det var inget särskilt med det. Nog hade jag drömt om att hålla mitt nyfödda barn som de brukar på bild. Och vara precis så där lycklig och strålande underbart mild. Jag minns bara blodet och skiten. Hon låg på min mag och ljuset var vitt. Jag tyckte hon verkade så liten, ett barn som helt plötsligt var mitt. Jag var ett vanligt förlossningsfall och det var inget särskilt med det. Nog trodde jag känslorna växte, växte med magen och fanns där till slut. Nog trodde jag jag skulle älska mitt barn när det sedan kom ut. För någon hade glömt att berätta att sånt som förändrar ens liv ger glädje, ångest och arbete tar tid att vänja sig vid. Jag var ett vanligt förlossningsfall och det var inget särskilt med det. Jag var ett vanligt förlossningsfall och det var inget särskilt med det.